Solitär Karlsruppfältet idag. Det är ingen annan, bara du och jag. Har rest runt i jorden länge så innan. Men du tar mig dit, ingen kärlek kan. Ta mig till Ullevi innan du tänder. Stått i regnet, gråtit i ditt namn. Och firat guldet i din blåvita ram. Och älskat dig in och utanpå. Alla som kan det då! Och jag har hatat Gais, Djurgården och AIK. En man med FF! Lullevi, innan vi skålar för Västra Götaland. Och över hav och strand, vi spelar boll med blodhjärtan. Oh, oh, oh. Du vet att jag står bakom dig när solen steg. Så jag backar dig när solen steg. Jag ska ta lite nytt stick här i de här tiderna. Och snälla styrelsen, ordna balansen tillbaks igen. Rädda min bästa vän, för vi ska ta SM-guld igen. Oh, oh, oh. Du vet att jag står bakom dig. Fråga nummer 5 handlade om Mats Grens första värvning. Jag var ganska säker på den här spelaren. Och när jag hörde av mig till Mats för att verkligen få det 100% så hade inte han en jävla aning. Så det var rätt roligt faktiskt. Kan vara så pass skriva han då. Men till slut så kom vi överens om att det var det i alla fall. Vi ska låta, du var i föreningen och Mattias. Ja det var jag, men jag vet faktiskt inte vem. Nej, det är en, då säger jag det helt enkelt. Det är en dansk spelare. Han spelar i Blåvitt idag. Om inte han är såld nu de senaste timmarna, nej. Han heter Sören Riks. Han kom från... Det är ju värt allting när det väl är slut liksom. Så det var ett grymt sätt att starta den blåvita supportersäsongen på. Den blåvita säsongen överhuvudtaget.
allting föll på plats. Jag är jättenöjd. Jag är jättetacksam för alla som kom. Och det har genererat i 4 000 kronor till TIFO-fonden. Det har genererat till massa tusen till IF Göteborg. Och det var väl det som var lite tanken när jag startade det här. Och har blivit ännu mera tanken när det ekonomiska läget har blivit som det har blivit. Så jag är jättenöjd med kvällen och tackar alla som kom hit och tackar alla som har hjälpt till. Fredrik Aremyr, BB-podd, Mats Gren, Mattias Bjärsmyr, Thomas Rogne, Haitham Alessami. Magiskt, alla som, även de som var här och hjälpt till och rodda och sådär. Och personalen på 12an. Och så där. Så jag är jättenöjd, stort tack. Och det här kommer bli ett bra blåvitt år. Vi går mot guldet. Vad har du några liksom höjdpunkter från... Höjdpunkterna var nog kanske ändå när norrmännen kom in. Jag tror inte alla var riktigt beredda på det, kändes det som. Så... Sen så blev det ju massjubel och ramsor och sådär, så det var ju kul. Även om man märker ju på Thomas Rogne, han tycker väl kanske att det är lite obekvämt att bli så hyllad. Men... Och jag var väl lite starstruck, för det är min absoluta favoritspelare. Men det är bra. Och jag tycker Mats Gren och även Bjärsmyr skötte det så jävla galant. De sa väl att han skulle vara med 2 timmar, men det slutade ju med att de satt där i 5 timmar kanske. Så det är ju grymt. Och det, jag vet inte om det här händer så mycket andra allsvenska klubbar. Jag har väldigt svårt att se det. Jag är jättenöjd med allt. Och framtiden då, är det något som du kommer... Det här har ju varit återkommande grejen. Det här var ju 3rd gången. För 2 år sedan då så var vi 8 pers. Förra året var vi 25 pers. Och idag var vi väl 250 minst, tror jag. Så nästa år får vi se. Fråga mig inte nu kanske, men fråga mig om... Fråga mig november, december, så kommer jag nog vara sugen igen.